Lars Adaktusson vill sluta som vice ordförande i Kristdemokraterna och tänker inte sitta i partiets styrelse. Det säger han i en intervju med Expressens Torbjörn Nilsson. Adaktusson säger i intervjun att han känner ett starkt stöd från medlemmar och aktiva i Kristdemokraterna och att han inte känner sig utfryst. Han säger att det är från partiledningens sida man varit kritisk mot honom. Anledningen är Adaktussons sätt att rösta i abortfrågor som uppmärksammades i en DN-artikel under EU-valveckan. Partiledningen, inklusive partiledaren Ebba Busch Thor, sa att Adaktusson valt en för rigid linje i abortfrågan. Det rigida var tillämpningen av den så kallade subsidiaritetsprincipen hållningen att EU inte alls ska syssla med abortfrågor. Det var orsaken till att Adaktusson hade röstat nej i voteringarna. Han berättar själv i intervjun. Partiledningen sa i valrörelsen att jag hade varit för rigid i tillämpningen av subsidiaritetsprincipen i parlamentet och att jag borde ha röstat annorlunda. Det fick mig att fundera över om jag verkligen kunde fungera på ett bra sätt i rollen som vice ordförande och partistyrelseledamot. Och jag har kommit fram till att svaret är nej. Om det publicering, säger han. Min känsla nu några veckor efteråt är att det här hade skadat partiet allvarligt. Men också att det har skadat mig oerhört mycket. Mitt anseende, människors syn på vad jag står för. Lars Adaktusson säger i intervjun att han kommer att fortsätta som riksdagsledamot.